Jag började spela cello när jag var 5 år. Jag har alltid tyckt om musik och alltid. Och det är liksom det jag vill göra. Det har ju liksom fallit ganska naturligt. Det största jag har gjort förutom det här då, det var när jag spelade för några år sedan på World Childhood Foundation när de hade 20-årsjubileum. Så var jag solist med Radiosymfonikerna och spelade Saint-Saëns första sats. Då var jag 12. Att få spela för UMA, det är kul såklart. Och det känns ju bra. Men det är såklart, man har ju en stor press på sig och att man ska leverera och så. Men det är klart det ska bli kul. Det ska bli jättekul. UMA är en fantastisk cellist och fantastisk musiker också för den delen. Såklart. Och han är en fantastisk person också. Glad och allting. Så alltså, det finns ingen som kvalificerar för det här priset bättre än honom. Liksom.